Hey, big man, it's your friend Sylvester Stallone saying I hear that you're singing and dancing your way into the hearts of all the people that love you. Well, I got to see a tape of that, so don't forget to send that. And I want to say that we've just finished a film, Dolph and I, called Expendables. And Dolph, you are fantastic in it. And I'm going to say right now, both of us have done a lot of action films. This is the best one yet, so I'm looking forward to that, and thank you very much. It's going to be great to see you kick ass again, as long as it's not mine. And I want to wish the best of luck to the beautiful Christina and Mance. Keep punching. Rising up, back on the street, did my time, took my chances. Went a distance, now I'm back on my feet, just a girl and her will to survive. So many times, it happens too fast, you change your passion for glory. Don't lose the grip. All the dreams of your past, you must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor starts his prey in the night, and he's watching us all in the eye of the tiger. So many times, it happens too fast, you change your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past, you must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor starts his prey in the night, and he's watching us all in the eye of the tiger. Dude!
Revolution! Salam al Fakir! Anna Bergendahl! Erik Sade! It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all in the eye of the tiger. Yes! Kära Sverige och älskade Melodifestivalfans, vi klarade det, vi är i mål. Det är vi, och titta vem som är tillbaka. Dolph Lundgren har äntligen hittat hit. Hejsan Sverige, fantastiskt att vara hemma igen. Tack. Har det varit långa 5 veckor så här utan oss nu, Dolph? Ja, det har det faktiskt. När man en gång fått smak för det här med Melodifestivalen kan man ju inte få nog. Jag har ju kollat det upp er på nätet och på det här SVT World, men jag har känt mig lite utanför. Men ni har varit så fantastiskt duktiga, tycker jag. Eller hur? Har de inte varit det? Ja. Tack så mycket, Dolph. Hörrni, ikväll så tar ju den här 6 veckor långa turnén slut, åtminstone för oss. Men för ett av de här 10 tävlanden ikväll så har den bara börjat, den här resan. Ja, precis. För att ikväll så ska ni där hemma tillsammans med 11 jurygrupper utse vem som kommer att få representera Sverige i Eurovision Song Contest i Oslo. Dolph? Ja, för att komma till drömmarnas stad Oslo måste man då först ta sig igenom kvällens tävling. Och det är 11 jurygrupper som röstar, varav 6 är utländska. Och de här utländska jurygrupperna kanske ni har lite frågor om där hemma. Det hade jag också först. Men det är busenkelt. Det är så här att när alla bidrag har sjungits, då sitter de här jurygrupperna och röstar. Och sen kan vi då svart på vitt se vilken låt som Europa tycker bäst om av våra tävlande. Fantastisk idé, tycker jag. Ja, verkligen. Och precis som vanligt så har ju ni också 50% utav rösterna. Och det finns 2 stycken telefonnummer att välja emellan. Det till vänster, det är lite billigare. Och det till höger, lite dyrare. Men då skänker ni samtidigt 8,50 till Radiohjälpen. Det går också jättebra och sms-rösta. Skicka nå bidragets startnummer till 72211. Eller om ni vill vara med och skänka pengar, då skickar ni det till 72900. 199. Och jag vill meddela nu, slussarna är redan öppna, så börja och ring och avgör det här, skicka den ni vill till Oslo. Och vad är det då man vinner? Jo, man vinner då en resa till solsäkra Oslo, en sångfågel designad av självaste Ernst Billgren och också en 3 månaders lång paus ifrån familj, vänner och privatliv. Vi befinner oss alltså i Globen i Stockholm där Melodifestivalsfinalen har avgjorts 9 gånger tidigare. Här inne sitter just nu 12 000 människor, varav, håll i er nu, 380 är journalister. Jämför det till exempel med Laila Bagge och Niklas Wahlgrens bröllop här i veckan. Där var det 400 gäster, varav 380 journalister. På scenen ikväll så kommer sammanlagt 91 människor att ha uppträtt i någon form. Och jag tycker att det är hög tid att vi ger några av dem lite extra uppmärksamhet. Vår fina koreograf, vår fantastiska huskör och våra ljuvliga husdansare som har jobbat på scenen och bakom scenen under nästan alla av turnéns bidrag. Ge dem nu en riktigt varm applåd. Tine! Thomas, Anna, Martin, Jessica, Adam, Linda, Therese, Lars och grattis till nya jobbet, Elisabeth!
Nej, det finns ingen anledning att dra på det här längre, va? Nej, absolut inte. Är Globen redo att starta finalen av Melodifestivalen 2010? Då kör vi! Från Melodifestivalen förra året så minns nog alla Malena Ernmans seger, Carolina af Ugglas skräll och Petra Medes genombrott. Men minns ni också att vi under förra året samlade ihop över 8,2 miljoner kronor till Radiohjälpen? Faktum är att sedan 2002 så har Melodifestivalen sammanlagt dragit ihop över 100 miljoner kronor till Radiohjälpen. Visst är det fantastiskt? Och i år så vill vi inte vara sämre, så ring gärna en extra gång på det där lite dyrare numret för att skänka en extra slant till de som behöver det allra mest. Att vara förhandstippare är inte alltid lätt. Det vet kvällens första artist, Darin. Trots enorma förväntningar på sig så klev han ensam upp på Skandinaviums scen och sjöng som att det gällde livet. Vi vet alla hur det gick och nu står han återigen redo att framföra You're Out of My Life. Kvällens första bidrag skrivet av Henrik Jansson och Tony Lugnet själv Nilsson. Precis innan jag går upp på scenen så brukar jag ofta stå för mig själv åt sidan och försöker samla mig. Och jag är ganska lugn faktiskt. Och jag har alltid det här pirret i magen precis innan jag går upp. Och det kommer alltid finnas där oavsett hur många gånger jag har stått på scen. Men sen när jag väl går upp på scenen så förvandlas det här pirret till någonting helt annat. Det blir mer till en magisk känsla när jag blir ett med musiken. Melodi nummer ett. You're out of my life. Darin.
Tack så hemskt mycket. Tack. Tack så mycket till Darin. Ja, nu är tävlingen i full gång. Och det har blivit dags att varna alla konfettiallergiker för att Pernilla Wahlgren står i kulissen. Och Pernilla hade en tuff kväll i förra veckan i Andra chansen. Då tvingades hon duellera inte bara mot ett, utan två av Sveriges skickligaste hårdrocksgrupper. Men vart ska sleven vara om inte i grytan? Och hon tog sig till final med bidrag nummer 2. Jag vill om du vågar. Text och musik, Pernilla Wahlgren, Pontus Assarsson, Daniel Barkman och Jörgen Ringqvist. När vi samlade bakom scenen allihopa innan man ska gå in och göra själva numret, då brukar vi ge varandra 3 lyckosparkar i baken. Alla i teamet, jag och dansarna. Och det är jätteviktigt. Sen går man in på scenen och då är det jättemärkligt för att man står ju på en scen inför en fullsatt Globen. Och ändå känns det som att man är i sitt eget lilla rum. För att man är så fokuserad på sitt nummer och vet att om bara några sekunder så ska hela svenska folket sitta och titta på det här. Och då är det bara att samla sig. Och sen så tittar man ut på publiken och så känner man att nu jäkla kör vi. Melodi nummer 2. Jag vill om du vågar. Pernilla Wahlgren. Kan du förklara vad du vill med mig? Det känns som att du aldrig öppnar dig. Och om du tycker att det går för fort, då är det dags att köra öppna kort. Jag ger, du tar, har 1000 frågor men får inga svar. Jag vill om du vågar, och jag lovar att min kärlek räcker till. Jag vill om du frågar, så kom och ge mig liv igen. För jag längtar och jag väntar. Kan du älska? Ge mig ett svar, ge mig passion. Jag vill om du vågar. Jag vill ta dig till en högre dimension. Att vara med dig kan vara ett äventyr. Du gör mig vilsen och du gör mig yr. Du får mitt hjärta slå med snabba slag. Du gör mig darrig och du kör mig svag. Jag ger, du tar, har 1000 frågor men får inga svar. Jag vill om du vågar, och jag lovar att min kärlek räcker till. Jag vill om du frågar, så kom och ge mig liv igen. För jag längtar och jag väntar. Kan du önska? Ge mig ett svar, ge mig passion. Jag vill om du vågar. Jag vill ta dig till en högre dimension. Så hoppar du så hoppar jag. Jag har bestämt mig för vad jag vill ha. Jag vill om du vågar. Jag vill om du, ja. Jag vill om du vågar. Räcker till. För jag längtar och jag väntar. Kan du älska? Ge mig ett svar, ge mig passion. Jag vill om du vågar. Jag vill ta dig till en högre dimension. Jag vill ta dig till en högre dimension. Tack! Tusen, tusen tack! Tack till Pernilla Wahlgren som tog sig hit till final via Andra chansen.
Och andra chansen är ju verkligen en hård och hänsynslös tävling. Om man vinner, då får man åka hit och tävla i Globen. Men om man förlorar, ja, då finns det andra jobb. Tobbe, hur går det där på scen? Sjöland, Neo, går det bra? En minut kvar. Ja, kanon. Okej, om ni tittar på den här tävlingen förut känner ni kanske igen nästa artist. Andreas Jonsson. Yes. Andreas kärleksaffär med Melodifestivalen är intensiv. Ikväll tävlar han för tredje gången i finalen. Han har kommit trea, han har kommit tvåa. Ikväll blir det kanske tredje gången gilt. Så fram med ljusstavarna och fram med melodi nummer tre. We can work it out. Text och musik Andreas Jonsson, Bobby Ljunggren och Marcos Obeda. Det som händer innan jag går upp på scenen är att jag brukar bli väldigt, väldigt trött. Det är någon slags syrebrist som sätter in sådär en kvart innan det är dags. Men jag tror att det är dels för att man ska få ett rätt adrenalinpåslag när det väl är showtime. Man ser en fullsatt arena framför sig. Man vet att man kanske har en 3-4 miljoner tv-tittare där ute. Man vet också med sig att det är de här sekunderna, minuterna, de här tre minuterna man har jobbat för rätt hårt under en rätt lång tid. Och nu är det dags för mig att gå ut och förvalta mina tre minuter och äga Globen. Melodi nummer tre. We can work it out. Andreas Jonsson. Well, you cover me with peace until the war is over. Still a hurting will remain as the night is getting colder. And if the road that we walk upon should turn back and not straight on. And lately I've been trying not to fall apart. Still my heart says after all we've been through, love is still to be found. In the dark, we can work it out. We can work it out. You walked into my room when everything was broken. And you brought me back to life. Took my pain unspoken, and I saw how hard you tried. Yeah, I could feel the pain inside. And lately I've been trying not to fall apart. Still my heart says after all we've been through, love is still around. In the dark, we can work it out. We can work it out. You cover me with peace until the war is over. Tack så mycket. Under de första veckornas tävlingar började man plötsligt undra, kommer vi bara få killar i finalen? Men nej, i Göteborg hittade ni Timotej.
Cecilia, Bodil, Elina och Johanna kom och sjöng om sommaren och gjorde det så bra att ni gav dem en guldbiljett till finalen. Redo? Bidrag nummer 4, kom med Timotej. Text och musik, ik. Niklas Arn, Gustav Euren och Karl Euren. Innan vi går upp på scenen så brukar vi tagga lite för att komma i rätt stämning. Och det gör vi genom att sjunga 3, 4. Vi kan sjunga stämmor och spela gitarr. Vi kan spela dragspel, fiol och flöjt. Och som ni kanske hörde så har vi ändrat texten lite grann. Ja, precis. Vi lade till dragspel, gitarr och stämsång. När vi har sjungit den, då är vi laddade till 1000. Och då är vi redo att ge järnet. Melodi nummer 4. Kom, Timotej. Hjärtat rusar, pulsen slår. Du ser på mig där du står. Tankarna far runt omkring. Ingen av oss gör någonting. Måste du vara så svår? Kanske är också du rädd för att falla hårt. Men det får räcka nu. Kom medan sommaren ännu hänger sig kvar. Medan natten ännu är ljum och vår längtan lockar och drar. Kom, det finns dom så ser chansen glida förbi. Ta min hand så gör vi allt det som dom låter bli. Kom med mig, kom. Allt man skjuter upp till sen. Vem vet när vi ses igen? För hösten knappar in. Det går så väldigt fort. Så lägg din hand i min, så vi får någonting gjort. Kom medan sommaren ännu hänger sig kvar. Medan natten ännu är ljum och vår längtan lockar och drar. Kom, det finns dom så ser chansen glida förbi. Ta min hand så gör vi allt det som dom låter bli. Kom med mig, kom. Kom, medan sommaren ännu hänger sig kvar. Medan natten ännu är ljum och vår längtan lockar och drar. Kom, det finns dom så ser chansen glida förbi. Ta min hand så gör vi allt det som dom låter bli. Kom, det finns dom så ser chansen glida förbi. Till Timotej. Nu har det blivit dags för Peter Jöback. Senast Peter var med i Melodifestivalen var 1990. Då var han en nykläckt artist i lila glansig kostym och axelvaddar som skulle göra Lillbabs grön av avund. Då sjöng han en sensation och hamnade näst sist. 20 år senare återvände Peter och gjorde sensation med bidrag nummer 5, Hollow. Text och musik, Anders Hansson och Fredrik Kämpe. Om man nojar så kan det vara att man börjar tänka på en textrad precis när man ska in och tänka, hur var den egentligen? Men för mig är det nog bara...
Ja, man blir alltid lite nervös, men det är precis när man behöver det adrenalinet precis innan man går in. Jag har mest sovit, ätit god mat, tränat och tittat på bra film. Det sista jag kommer göra innan jag börjar sjunga min låt, det är nog bara att fokusera och bara att ta in atmosfären i Globen. Och det är energin från det som jag kommer att använda när jag gör den här låten ikväll. Och så ska jag bara njuta. Melodi nummer 5, Hollow, Peter Jöback. I want my heart unbroken. I need my soul to heal at last. What can you say to make me forget the past? If you decide to come home, I can't take that again, no more. Don't leave me now, I'm hollow. I pray that you would stay. Now turn and walk away. Come back if love is true. I'm hollow without you. Why should I trust your sad eyes? What if you leave one rainy night? You've got to make a promise. Promise me to stay and fight. Don't leave me now, I'm hollow. I pray that you would stay. Now turn and walk away. Don't leave me now, I'm hollow. Come back if love is true, 'cause I'm hollow without you. If you love me, if you need me, you will be there. Don't leave me now, I'm hollow. Don't turn and walk away. Peter Jöback. Ja, visst känns det länge sedan nu, men årets första artist i årets första deltävling var ingen mindre än Ola. Och Ola har med hits som SOS och Nathalie regerat på de svenska dansgolven. Jag tror inte att nästa låt blir något undantag. Så ryn nu undan soffborden där hemma och skaka loss ordentligt till nästa bidrag, nummer 6. Unstoppable. Text och musik, Ola Svensson, Dimitri Stassos, Hanif Sabsevari och Alexander Kronlund. När jag står där bakom scenen och jag vet att det är ungefär 20 sekunder till min låt sätts igång och jag ska göra entré, så klappar mitt hjärta som en galning. Det är bara att gå på. Något som alltid går runt i huvudet när jag står där är att hur lycklig jag är över att jag får göra det här. Att jag får gå in, förmedla min musik och bara njuta av det och göra det på den här stora scenen. Sen är det bara att ta micken, stega ut på scenen
och bara vara Svensson och gå lös. Melodi nummer 6. Unstoppable. Ola. You've seen her face in the magazine. She smiles for you from the TV screen. She's just so unstoppable. You've heard her name like a thousand times. Superwoman in all the storylines. She's just so unstoppable. Keeps coming back for more when she's out of control. Oh, and she's taking on an ever so contagious role. And Natalie keeps coming back from the dead again. She's a little bit too much even for my friends. She's just so unstoppable. Hey. Spotlight's on. Natalie returns for 3, 2, 1, and she's on the air. Can't stop her, impossible. You fell for her like a trick or treat. It's understood, cause you can't delete her love files, unstoppable. Glooban! Natalie keeps coming back for. She's out of control. And she's taking on an ever so contagious role. Natalie keeps coming back from the dead again. She's a little bit too much even for my friends. She's just so unstoppable. Do you feel like everyone else? You'll follow wherever she goes. She's something like everyone knows. You can't stop her. You can't stop her. None of us really can. She's all over. And Natalie's coming back for more. She's out of control. Contagious role. Natalie keeps coming back from the dead again. She's a little bit too much even for my friends. She's just so unstoppable. She's just so unstoppable. She's just so unstoppable. Tack så jättemycket! Tack till Ola. I andra chansen gav hon först Alcazar på nöten. Sen stod hon öga mot öga med Calamoreus och gick segrande ur striden. Nu är hon tillbaka på den scen där hon vann hela Melodifestivalen 2003 med gruppen Fame och låten I Did It For Love. Ikväll står Jessica Andersson på egna ben. Melodi nummer 7, I Did It For Love. Text och musik, Lars Dille Didriksson och Christian Weishard. Jag försöker alltid hålla ganska god kontakt med mina nära och kära hemma så att man får lite skön, positiv energi därifrån som kan hjälpa mig ända fram till scenen. När jag går in på scenen så brukar jag alltid gäspa precis innan. Och det kanske låter lite konstigt. Folk runt omkring mig brukar titta på mig som att jag tycker att det här är tråkigt eller att jag är ointresserad på något sätt. Men det är egentligen precis tvärtom. För jag inbillar mig att när jag gäspar så får jag mer syre till hjärnan och blir piggare och känner mig mer alert. När jag väl står på scenen sen så försöker jag bara fokusera på det jag ska göra, förmedla rätt känsla och känna av publikens sköna energi. Melodi nummer 7, I Did It For Love, Jessica Andersson. G-
try to close my eyes as you walk away. Now I realize there's so much more to say. Make me understand, darling, take my hand, 'cause I did it all, I did it for love. Here I stand again, wonder what to do with my loneliness. You know that I'm missing you. Wonder how will I fall asleep tonight. But I did it all, I did it for love. Baby, please don't walk away. I get down on my knees, I'm begging you, stay. It's just hurting me so. I cannot let you go. Let me wait till tomorrow. Tell me what to do. Tell me what to say. 'Cause you always knew I did it for love. Nothing more to say, and I understand. I can't hold your hand, but I did it all, I did it for love. Tack så hemskt mycket. Tusen tack. Tack till Jessica Andersson och på cellon Marika Willstedt. Ikväll så är det 10 bidrag som slåss om era röster, så ring nu och avgör. Och för er som håller räkningen så kan vi nu berätta att vi är framme vid bidrag nummer 8. I Örnsköldsvik för 6 veckor sedan så var det mycket att ta in. Charlotte, Sonja och Nanne sjöng så att taket lyfte. Dolph dansade till Elvis och sångfågeln krossades i marken. Men en av de sakerna som ni där hemma gjorde, som gjorde mest intryck på er där hemma, var ju Salem Al-Fakir och en flygel. Han kan sjunga, han kan spela fiol, han kan spela piano och inte minst kan han skriva musik som berör. Som är bidrag nummer 8, Keep on Walking. Text och musik, Salem Al-Fakir. Förut så hade jag mer ritualer för mig innan jag skulle upp på scenen. Jag skulle tvätta händerna på ett speciellt sätt och torka dem på så här. Men jag kände att det var bara mer ett hinder. Så att, jag har lagt det åt sidan för jag vill kunna göra det jag ska göra när som helst. Precis innan man ska upp på scenen och göra sin låt så är jag i alla fall väldigt tom och fokuserad. För det är lite som sista färden. Det, men, förberedelserna är gjorda, allting är förhoppningsvis på plats. Så man kan inte göra mer än att åka med. Det sista precis innan jag ska börja spela är väl oftast att jag kanske har en liten oro över texten. Men det brukar ordna sig i slutändan, så att, jag hoppas att det gör det ikväll också. Melodi nummer 8, Keep on Walking, Salem Al-Fakir. Aiming for the sky, ended up flat on the ground.
But once again the sun is rising. I better keep on walking, keep on walking. I have a long road ahead of me. It's cloudy and dark, it's hard to see. Will I ever get through to the end? Been down this lane so many times before, and I have told myself I won't do it no more. Now I'm back on the same road again. I was aiming for the sky, ended up flat on the ground. And once again the sun is rising. I better keep on walking. I was aiming for the sky, ended up flat on the ground. But once again the sun is rising. I better keep on walking. There's some twists and turns I gotta clear, but when I'm done the end will soon appear. I can leave my troubles behind. I was aiming for the sky, ended up flat on the ground. But once again the sun is rising. I better keep on walking. I was aiming for the sky, ended up flat on the ground. But once again the sun is rising. I better keep on walking. I never stop believing. I know what I should do. Just let the light guide me through. I was aiming for the sky, ended up flat on the ground. But once again the sun is rising. I better keep on walking. I was aiming for the sky, ended up flat on the ground. But once again the sun is rising. I better keep on walking. I was aiming for the sky, ended up flat on the ground. But once again the sun is rising. I better keep on walking. I was aiming for the sky, ended up flat on the ground. But once again the sun is rising. I better keep on walking, keep on walking. Tack så mycket till Salem Al-Fakir. Ett av de finaste ögonblicken i Malmö för 2 veckor sedan, det var när den första finalisten skulle ropas ut. Kameran svepte över green room och ja, där satt Anna Bergendahl och tycktes tänka att ja, det blir i alla fall inte jag. Men det blev Anna och hon blev så glad och lycklig så hon knappt hittade upp till scenen. Men ikväll så har hon hittat hit tillsammans med sin gitarr. Det har blivit dags för bidrag nummer 9. This is my life. Text och musik. Bobby Ljunggren och Christian Lagerström. Innan jag ska upp på scen så är jag alltid jättenervös. Men också väldigt koncentrerad. Jag känner mig lite grann som en tiger i en bur som går fram och tillbaka så här och bara väntar på att få köra. Sen brukar jag också blicka ut mot publiken och känna in stämningen. Och försöka tänka liksom att det är nu det händer. Det här är ju min dröm. Melodi nummer 9. This is my life. Anna Bergendahl. I go down the beaten track. Long the river with an empty bag. At the end, she said to me, why are you here with the autumn leaves? 'Cause this is my life, my friend. And this is my time to stand. Now
my friend, and I can't be no one else. I'm done tipping on my toes, strike an iron and attack my soul. Misty moon, you're gonna see I've got your blues to get on my feet. 'Cause this is my life, my friend, and this is my time to stand. Now this is my life, my friend, and I can't be no one else. I don't wanna run, I don't wanna fight, I don't wanna hide, I just wanna stay free to be me. I don't wanna win, I don't wanna lose, I don't wanna play, I just wanna remember, oh, my name. 'Cause this is my life, my friend, and this is my time to stand. Oh! Now this is my life, my friend, and I can't be no one else. And I can't be no one else. 'Cause this is my life, my friend. Tusen tack! Tack så mycket! Det har blivit dags för Erik Sade. Yes. I Sandviken tog han hela Sverige med storm med den mest uppmärksammade duschen sen filmen Psycho. Hans bidrag heter Manboy och det handlar om en ung man som inte längre vill bli behandlad som en pojke. Och här kommer han, alla tjejers våta dröm. Erik Sade. Bidrag nummer 10, Manboy. Text och musik, Peter Boström och Fredrik Kämpe. Precis innan jag ska ut på scenen så brukar jag alltid vilja vara helt själv i min loge. Jag stänger in mig, står där och kollar i spegeln. Ja, fokuserar helt enkelt. Jag är väldigt, väldigt lugn samtidigt som jag är nervös. Precis innan jag ska gå upp på scenen så hoppar jag och skriker allt jag kan. Och det gör jag för att bli av med lite av den här överenergin så att man inte blir överladdad helt enkelt. Sen de där 30 sekunderna innan låten drar igång när man redan står på scen, då är man väldigt nervös samtidigt som man är väldigt lugn. En väldigt svår känsla att beskriva såklart. Egentligen vill man bara sätta igång. Man vill bara att lamporna ska tändas. Så nu kör vi Sverige. Melodi nummer 10. Manboy. Erik Saade. You got the looks, you got the beauty inside. You got the looks that money can't buy. You wanna live like all the stars on TV. You wanna love with someone like me. Give me love, and don't go. Give me love, manboy, manboy. You can call me manboy. I don't care. I'll show you how to love. There's no halo around my head, no, there's no angels here. Manboy, manboy, you can call me manboy. Whoa, oh, oh, manboy. You're gonna see, you're gonna know what I mean, 'cause I am more
than you believe. I know they're strong. The feelings I have for you, I know they're strong. I'll show they are too. Give me love, and don't go. Give me love. Man, boy, you can call me man, boy. I don't care, I'll show you how to love. There's no halo round my head, no, there's no angels here. Man, boy, you can call me man, boy. Whoa, man, boy. Man, boy, you can call me man, boy. Whoa, hey, man, boy, you can call me man, boy. I don't care, I'll show you how to love. There's no halo around my head, no, there's no angels here. Man, boy, you can call me man. Ja, så där lät alltså finalfältet utav Melodifestivalen 2010. Och visst är det väl mäktigt att tänka ändå att någon av de här låtarna kommer att representera Sverige i Eurovision Song Contest, och det är ni som bestämmer vem. Nu vet inte jag hur ni känner, men jag skulle i alla fall väldigt gärna vilja lyssna på de här låtarna en gång till, fast lite kortare. Jag tror att det går att ordna. Melodi nummer 1, You're Out of My Life, 099-202-01 eller 099-902-01. You're out of my life, what do you have to die? And now it's too late to say I'm sorry. Melodi nummer 2, Jag vill om du vågar, 099-202-02 eller 099-902-02. Jag vill om du vågar, och jag lovar att min kärlek räcker till. Jag vill om du frågar. Melodi nummer 3, We Can Work It Out, 099-202-03 eller 099-902-03. And lately I've been trying not to fall apart. Still my heart. Melodi nummer 4, Kom, 099-202-04 eller 099-902-04. Melodi nummer 5, Hollow, 099-202-05 eller 099-902-05. Melodi nummer 6, Unstoppable, 099-202-06 eller 099-902-06. Melodi nummer 7, I Did It For Love, 099-202-07
eller 099 902 07. Melodi nummer 8, Keep on Walking, 099 202 08 eller 099 902 08. I was aiming for the sky, ended up flat on the ground. Once again the sun is rising, I better keep on. Melodi nummer 9, This is my life, 099 202 09 eller 099-902-09. Melodi nummer 10, Manboy, 099-202-10 eller 099-902-10. Show you how to love. There's no halo round my head. No, there's no angels here. Ni kan sms-rösta på er favorit. Skicka då bidragets startnummer till 72 211 eller 72 999. Ring eller smsa på det bidraget ni vill skicka till Oslo. Snart ska jurygrupperna rösta, men sista ordet blir ert. Ring och påverka. Ja, använd verkligen er röst rätt. Nu väntar ni bara, tycker jag så här, att det känns så himla tomt ut här. Det ser så kallt ut. Ska bara se så, ska vi se. Ni kanske gör så. Eller vänta, vi gör så där. Så där. Nu blev det mycket för mig. Dolf, du har ju varit ute och jagat det här hotet nu mot Sveriges största musiktävling. Alltså, hur länge då? I 5 veckor? Jag måste säga att jag tycker faktiskt att det har varit en ganska så skakig resa. Ja, det har gått lite upp och ner. Men förra veckan så knäckte jag egentligen nöten och svaret visade sig vara något helt annat än jag trott. Okej, ska vi ta och kolla på hur det såg ut när du återvände till oss? Jag vill bara passa på att varna känsliga tittare för väldigt bra skådespeleri. Min resa var över. Och jag skulle äntligen få träffa Måns och Kristinia. Vad underbart. Det verkade som de kände igen mig. Så det var alltså Kikki Danielsson som var hotet? Herregud. Nej, Kikki gav mig nyckeln. Det finns inget yttre hot. Va? Jag har jagat en illusion. Hotet finns inom oss, i oss själva. Hotet, det är vår rädsla att misslyckas. Snälla du, jag försöker avsluta en lite för lång sketchserie här. Hotet, det är vår egen rädsla. För vad då? Att göra bort oss i Norge. Norge? Eurovision Song Contest i Norge. Vi har en lång historia bakom oss, svenskarna och norrmännen. Hela vår historia har vi alltid tävlat. Vem som är bäst i idrott, vem har mest pengar. Varifrån kommer egentligen Elisabeth Andreasson? Så det är dags att vi en gång för alla står öga mot öga med norrmännen och utmanar dem på en duell. I det som ligger oss varmast om hjärtat. Melodifestivalen. Låt duellen börja! Sverige mot Norge! Showtime! Globen, we're back! So never let it go, never stop till you know we'll be reaching for the top tonight. Surrender to the beat up and down and the heat will be shaking, shaking. So never let it go, never stop till you know we'll be reaching for the top tonight. And when the night is over, I'll take you in my arms now. Woo! My heart goes boom.
see you, baby. Don't you tell me, maybe. It can never be too soon. My heart goes boom. Put your arms around me. Say I'm glad you found me. Take me spinning around the moon. My heart goes boom when I see you, baby. Don't you tell me, maybe. It can never be too soon. My heart goes boom. Min kärlek ska brinna så klar som en stjärna i natten. Min kärlek ska finna sin väg i det djupaste vatten. Min kärlek till dig. Love can be hard sometimes. Yes, it can catch you off guard like bad crimes. Yes, it can make you depressed and angry. Make you say, why me? Why won't anybody try me? You might be saying, ooh, by myself. Ooh, don't wanna be lonely. Why ain't anybody loving me? But there's always someone out there who'll be there for you. And there's always someone out there who'll care for you. There's always someone out there who'll be true, true, true. Hold on, hold on. My heart is screaming out your name.
screaming out your name. Oh yeah! Oh, come on, come on! My heart is screaming out! My heart is screaming out! Yeah. Come on, come on, come on! My heart is screaming out! My heart is screaming out! Yeah! Hur du såg ut, den får ju aldrig se dig glömt, men inte jag. För varje ensam natt så minns jag mig. Alla har glömt, men inte jag. Snart allt jag ser. Lyckan är spann med sand i en liten barnehand. Lyckan är en timme på badet, varm chokolade. Lyckan är still i det. Till något mycket mer. Och jag tror kärleken är på väg med stora steg. För när du och jag, du vill dansa, hörde du att hjärtat slår och slår och slår. Swingin' out of rockin', swingin' out of rollin', swingin' out of rockin' and roll. Men är du min heart, är det du och jag, vet du vad du vill, så säg då gärna till. Ingenting kan få mitt hjärta sluta slå för dig. Nej, nej, men varför är det så? Som du är den för mig. Svara snälla du, ja då vet jag nu. Så säg till dig, vem är det du vill ha? Är det du och jag? Vet du vad du vill, så säg då gärna till. Ingenting kan få mitt hjärta sluta slå för dig. Nej, nej. Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. Today! Oh! Oh!
care if I lose my mind. I'm already cursed. Suck. She's a fairy tale, yeah, even though it hurts, 'cause I don't care if I lose my mind, I'm already cursed. Tack för det! Ja, det var väl rätt tydligt tyvärr vem som vann den här duellen. Men Norge kanske vann den här musikaliska striden. Plus såklart dubbelt så många medaljer i OS. Men kära Sverige, vi har chansen att ta tillbaka hedern. Det blir returmöte i Eurovision i maj. Allt vi behöver göra är att välja ut rätt låt som får Europa på fall. Och för att ge oss en fingervisning om vad Europa tycker om våra bidrag så ska vi nu vända oss och få rösterna från våra internationella jurygrupper. Det är 6 länder och efter det så kommer de 5 svenska jurygrupperna att rösta. Så sitt kvar, för nu börjar allvaret. Jurygrupperna kommer dela ut poängen 1, 2, 4, 6, 8, 10 och 12. Och vi vänder oss till förra årets värdland för Eurovision, Ryssland. Och anropar ryska jurygruppens presentatör. Svensk-ryska skidrottningen med 22 individuella SM-guld i fickan. Dobry večer, Antonina Ordina. Dobry večer, Måns. Dobry večer, Sverige. Hej, hur står det till? Ja, det står bra till. Tack. Har du följt programmet? Ja, det har jag gjort. Inte hela vägen, men... Idag är en underbar kväll, tycker jag. Är du en Melodifestival-fan, Antonina? Det är lite ovanlig miljö för mig. Jag är van vid snö, skog, natur. Ja. Men du vet, jag börjar gilla det här och funderar nu. Kanske ska börja sjunga eller dansa? Ja, titta! Ja. Det vill vi gärna se. Antonina, skulle vi kunna få den ryska jurygruppens poäng? Ja, det är jättespännande för mig också hur mina före detta landsmän röstade. Jag är så nervös. Ja, det får vi. En poäng går till melodi nummer 6. En poäng till melodi nummer 6, Unstoppable. 2 poäng går till melodi nummer 4. 2 poäng till melodi nummer 4, Kom. Ja. 4 poäng går till melodi nummer 3. 4 poäng till melodi nummer 3, We Can Work It Out. 6 poäng går till melodi nummer 10. 6 poäng till melodi nummer 10, Manboy. 8 poäng går till melodi nummer 9. 8 poäng till melodi nummer 9, This Is My Life. 10 går till melodi nummer 8. 10 poäng till melodi nummer 8, Keep On Walking. Och vart ska nu den första, kvällens första 12 gå? Ja, det är jättespännande. Kvällens första går till melodi nummer 1. 12 poäng till melodi nummer 1, You're Out of My Life med Darin. Spasiba Antonina och den ryska jurygruppen. Vi vänder oss till landet som vann Eurovision 2007 och den serbiska juryns presentatör, SVT-profilen Assoluta, Jovan Radomir. Dobro večer, Jovane iz Srbija. Dobro večer, Monsi, dobro večer, Švedska. I pozdrav svim učesnicima i svim gledaocima. Det blev lite språka på serbiska där, men serberna ville så gärna hälsa till publiken i Globen och alla framför tv-apparaterna givetvis. Och då ska vi se hur serberna har röstat. Spännande. En poäng går till melodi nummer 7. En poäng till melodi nummer 7, I Did It For Love. 2 poäng går till melodi nummer 4. 2 poäng till melodi nummer 4, Kom. 4 poäng går till melodi nummer 2.
4 poäng till melodi nummer 2. Jag vill om du vågar. 6 poäng går till melodi nummer 3. 6 poäng till melodi nummer 3. We can work it out. 8 poäng går till melodi nummer 10. 8 poäng till melodi nummer 10, Manboy. 10 poäng går till melodi nummer 8. 10 poäng till melodi nummer 8, Keep on walking. Och i Belgrad så gillar man att dansa. 12 poäng går till melodi nummer 6. 12 poäng till melodi nummer 6, Unstoppable med Ola. Tack så mycket, Jovan. Och vi rör oss söderut till vackra Grekland som vann Eurovision 2005. Och deras lika vackra presentatör, Alexandra Pascalido. Kalispera, Alexandra. Kalispera, Mons. Τι κάνεις? Τι κάνεις, καλά. Εσύ τι κάνεις? Καλά, καλά. Ωραία. Θέλω να σας μεταφέρω την αγάπη και την ζεστασιά και τα συγχαρητήρια της Ελλάδας. Για όλοι με. Absolut, vad härligt. Vi är jätteglada. Ja, Grekland tog segern 2005, den oförglömliga segern, och önskar Sverige lycka till i år. Och trots den ekonomiska krisen som har drabbat mitt hemland så har Grekland lyckats skrapa ihop några poäng. De hör vi gärna. Och en poäng går till melodi nummer 6. En poäng till melodi nummer 6, Unstoppable. 2 poäng går till melodi nummer 7. 2 poäng till melodi nummer 7, I did it for love. 4 poäng går till melodi nummer 9. 4 poäng till melodi nummer 9, this is my life. 6 poäng går till melodi nummer 4. 6 poäng till melodi nummer 4, kom. 8 poäng går till melodi nummer 10. 8 poäng till melodi nummer 10, Manboy. 10 poäng går till melodi nummer 3. 10 poäng till melodi nummer 3. We can work it out. Och slutligen 12 poäng. Grekerna är ju kända för sin goda smak. Och 12 poäng går till melodi nummer 1. 12 poäng till melodi nummer 1. You're out of my life, Darin! Efaristo, Alexandra. Då kan vi ta en titt på ställningen och vi ser att på första plats har vi You're Out of My Life med 24 poäng. På andra plats har vi Manboy med 22 poäng och på tredje plats Keep on Walking på tredje, delad tredje plats Keep on Walking och We Can Work It Out med 20 poäng. Nästa jurygrupp att leverera sina poäng blir Frankrike och deras presentatör är artisten som nästan vann Eurovision 1991 när hon slutade på lika många poäng som Carola och Fångad av en stormvind. Det visade sig att Sverige och Frankrike hade lika många tolvor men Sverige hade fler tior och vann. Men hon är inte bitter längre. Världsartisten Amina, bienvenue à Melodifestivalen. Merci beaucoup. Bonsoir la Suède. Je suis très très heureuse d'être avec vous. Ce soir, c'est le dernier qui a parlé, qui a raison dans ta maison. Salam alaikum. Pourriez-vous me donner le résultat de la vote française? Bien sûr, bien sûr, tout à fait. Alors, d'accord. 1 point goes for the song number 5. 1 poäng till melodi nummer 5, Hollow. 2 points for the song number 1. 2 poäng till melodi nummer 1, You're Out of My Life. 4 points for the song 4. 4 poäng till melodi nummer 4, Kom. 6 points for the song number 10. 6 poäng till melodi nummer 10, Manboy. 8 points for the song number 6. 8 poäng till melodi nummer 6, Unstoppable. 10 points for the song number 3. 10 poäng till melodi nummer 3, We Can Work It Out. Et 12 points. Et 12 points pour la chanson numéro 8. Och 12 poäng till melodi nummer 8, Keep on Walking, Salem Al-Fakir. Merci Amina. Nu anropar vi landet som innehar rekordet för antal Eurovision-vinster, Irland. De har vunnit Eurovision Song Contest ofattbara 175 gånger, men det var ett tag sedan sist. Den irländska juryns röster får vi från Mr. Donald Hamill, den irländska ambassadören. Good evening, Donald. Good evening. It's a great pleasure to be here. How are you tonight? I'm great. I'm enjoying the evening. In fact, my wife Bernadette and I have vivid memories of watching the Swedish Eurovision Song Contest
back here in Stockholm the night ABBA won, were the winners. Must have been a wonderful evening then. It was a wonderful, memorable occasion, and I'm glad to wish all the contestants this evening great success and lycka till. May we have the results of the Irish vote, please? Yes. The results of the Irish jury are 1 point to song number 8. 1 poäng till melodi nummer 8, Keep on Walking. 2 points to song number 10. 2 poäng till melodi nummer 10, Man Boy. 4 points to song number 3. 4 poäng till melodi nummer 3, We Can Work It Out. 6 points to song number 2. 6 poäng till melodi nummer 2, Jag vill om du vågar. 8 points to song number 4. 8 poäng till melodi nummer 4, Kom. 10 points to song number 9. 10 poäng till melodi nummer 9, This Is My Life. And 12 points to song number 6. 12 poäng till melodi nummer 6, Unstoppable med Ola! Thank you very much, Donald Hamill och den irländska jurygruppen. Vi har nu en enda utländsk jurygrupp kvar att få röster ifrån, och det är fjolårets vinnare, Norge. Och vem bäst att presentera dem i den vinnaren i egen hög person? Alexander Rybak! Hej, hej! Hej! Hur är läget? Väldigt bra. Bra publikum. Det är det, va? Ja. Har du redan hunnit tillbaka till Oslo? Yes. Det har du. Du tog snabbflyget. Ja. Ja. Skulle vi kunna få den norska jurygruppens röster? Det skulle det kunna få. 1 poäng går till melodi nummer 2. 1 poäng till melodi nummer 2. Jag vill om du vågar. 2 poäng går till melodi nummer 1. 2 poäng till melodi nummer 1. You're out of my life. Ja. Vad sa du? 2 poäng till melodi nummer 1. Det är helt riktigt. Ja, tack. 4 poäng till melodi nummer 3, såklart. 4 poäng till melodi nummer 3, We Can Work It Out. Melodi nummer 9 får 6 poäng. 6 poäng till melodi nummer 9, This Is My Life. Mm-hmm. 8 poäng till melodi nummer 4. 8 poäng till melodi nummer 4, Kom! Ja, ska vi ta en paus? Ska vi fortsätta? Okay. Du kan få fortsätta faktiskt. 10 poäng till melodi nummer 10. 10 poäng till melodi nummer 10, Manboy. Och den norska tolvan. Och då har vi 12 poäng till melodi nummer 8. 12 poäng till melodi nummer 8, Keep on Walking, Salem Al Fakir. Tack till Alexander Rybak. Och om vi tittar på resultattavlan så kan vi nu se hur det ser ut när omvärlden sagt sitt. På tredje plats har vi We Can Work It Out med 38 poäng. På andra plats har vi Manboy med 40 poäng. Och på första plats har vi Keep On Walking med 45 poäng. Just nu Europas favorit. Och nu är det dags att ge en fingervisning om vad man tycker om för typ av musik i olika delar av Sverige. Vi har 5 svenska jurygrupper, Luleå, Umeå, Göteborg, Malmö och Stockholm. De har röstat och det är dags att redovisa poängen. Vi blickar mot norr och anropar Luleå. Luleå-profilen Lena Kallne. Hej Lena. Hej Måns och god kväll hela Sverige från den nordligaste juryutposten i Sverige. Oj, vilken fin solnedgång du har bakom dig. Ja, och det känns bra att ni väljer att fokusera på solen som snart minat sola. Det känns lite beige att lyfta fram den gnistrande snön och kylan som jag annars känner skulle profilera Norrbotten med, men inte just i år. Skulle vi kunna få Luleå jurygruppens röster, tack. Ja, vi gillar att vara speciella. Vi får se om poängen är så. Ja. 1 poäng går till melodi nummer 2. 1 poäng till melodi nummer 2. Jag vill om du vågar. 2 poäng går till melodi nummer 6. 2 poäng till melodi nummer 6, Unstoppable. 4 poäng till melodi nummer 1. 4 poäng till melodi nummer 1, You're Out of My Life. 6 poäng ger Luleå-juryn till melodi nummer 7. 6 poäng till melodi nummer 7, I Did It For Love. 8 poäng till melodi nummer 9. 8 poäng till melodi nummer 9, This Is My Life. Nu drar du ihop sig. 10 poäng till melodi nummer 8. 10 poäng till melodi nummer 8, Keep On Walking. Och Luleås 12 är vi mycket spända på att få höra. Ja, vi gillar ju midnatt sol och det här doftar midsommar. 12 poäng går till melodi nummer 4. 12 poäng till melodi nummer 4, Kom med Timotej. Tack till Lena Kallne. Det är dags att höra Umeå-juryns röster. Och för att leverera dem hittar vi Doreen Monson. God kväll, Doreen. God kväll, Mons. Jag vill passa på att säga hur
fantastiskt snygg och stilig jag är ikväll. Det är du verkligen. Mm. Vilken fin klänning. Äsch. Du, skulle vi kunna få höra Umeå-juryns röster? Absolut. Tack. Det är en poäng till melodi nummer ett. En poäng till melodi nummer ett, You're Out of My Life. Två poäng till melodi nummer 10. Två poäng till melodi nummer 10, Manboy. Och fyra poäng till melodi nummer 5. Fyra poäng till melodi nummer 5, Hollow. Och Umeå ger 6 poäng till melodi nummer 7. 6 poäng till melodi nummer 7, I Did It For Love. Och 8 poäng till melodi nummer 4. 8 poäng till melodi nummer 4, kom. 10 poäng till melodi nummer 8. 10 poäng till melodi nummer 8, Keep On Walking. Och Sveriges coolaste stad ger 12 poäng till melodi nummer 9. Umeås 12 till melodi nummer 9, Anna Bergendahl, This Is My Life. Tusen tack till Doreen. Och vi rör oss söderut till Göteborg. Och där står Timo Reisenen redo att presentera Göteborgs juryns röster. Hur har det gått, Timo? Det har gått hur bra som helst, Mons. Där står du mitt på avenyn. Jajamän. Hur ska du hinna till eftersnack här ikväll? Jag vet inte. Jag får hoppa på ett tåg, tror jag. Ja. Vi får skynda här. Snabbt tåg. Ja. Timo, skulle vi kunna få höra Göteborgs juryns röster? Det får ni. En poäng går till melodi nummer 10. En poäng till melodi nummer 10, Manboy. Två poäng går till melodi nummer 1. Två poäng till melodi nummer 1, You're Out of My Life. Fyra poäng går till melodi nummer 6. Fyra poäng till melodi nummer 6, Unstoppable. 6 poäng går till melodi nummer 3. 6 poäng till melodi nummer 3, We Can Work It Out. 8 poäng går till melodi nummer 8. 8 poäng till melodi nummer 8, Keep On Walking. 10 poäng går till melodi nummer 5. 10 poäng till melodi nummer 5, Hollow. Den göteborgska 12:an. Ja. Den går till Anna. Melodi 12 nummer 9. 12 poäng till melodi nummer 9, This Is My Life, Anna Bergendahl. Tack till Timo Reisenen. Och om vi tittar på resultattavlan så har vi nu Keep On Walking i ledningen med 73 poäng, följd av This Is My Life på 60 poäng och Kom på 50 poäng. Det är ju väldigt, väldigt spännande. Nu ska vi hem till mina hemtrakter. Hallå Malmö, hallå Robin Paulsson. Hallå Måns, hallå Globen! Hur är läget? Det är lysande, Måns. Hur är det med dig? Jo, det är jättebra. Visst är det spännande? Det är mycket spännande. Jag skulle vilja passa på bara och ge ett tips till den artist som vinner ikväll. Kör på. Ja, för den personen kommer ju få åka till Norge och tävla, eller hur? Jajamän. Och det är ju fruktansvärt dyrt i Norge. Så jag vill bara säga det. Ta med mycket pengar. Jag har varit i Norge själv. Alltså, det är helt makalöst. Man går in på ett fik, beställer en kaffe och de bara, då må jag göra en kreditupplysning på dig! Ta med mycket pengar, det är allt jag kan säga. Ja, men det är jättebra. Skulle vi kunna föra Malmös poäng då? Absolut. Kanon. Ett poäng går till melodi nummer 4. Ett poäng till melodi nummer 4, Kom. Två poäng till melodi nummer 10. Två poäng till melodi nummer 10, Manboy. Fyra poäng till melodi nummer 3. Fyra poäng till melodi nummer 3, We Can Work It Out. 6 poäng går till melodi nummer 6. 6 poäng till melodi nummer 6, Unstoppable. 8 poäng går till melodi nummer 1. 8 poäng till melodi nummer 1, You're Out of My Life. 10 poäng till melodi nummer 8. 10 poäng till melodi nummer 8, Keep On Walking. Och Malmös 12 nu då. 12. 12 poäng till melodi nummer 9! 12 poäng till melodi nummer 9, This Is My Life, Anna Bergendahl. Tack till Robin Paulsson. Kvällens sista jurygrupp, förutom ni där hemma, såklart, är Stockholmsjuryn. Och vi nu ska nu få höra hur de har fördelat sina röster. Hallå Lotta Bromé! God evening, guten abend, god kväll, Globen och hej Sverige. Guten abend. Hur är läget? Det är faktiskt väldigt bra. Jag måste bara ta tillfället i akt, Måns, att till dig, Dolph, Kristin och dig, Måns, säga tack för en underbar show. Eller som vi säger på engelska,
Thank you very much for a wonderful show, Dolph, Christina and Mens. Lottas, känner du dig beredd? Vad sa du? Känner du dig beredd? Jag känner mig jätteberedd. Det här är så spännande nu, va? Absolut. Huvudstadsjuryn, det vill säga juryn från Stockholm, ger ett poäng till låt nummer 6. Ett poäng till melodi nummer 6, Unstoppable. Stockholmsjuryn ger 2 poäng till melodi nummer 3. 2 poäng till melodi nummer 3, We Can Work It Out. 4 poäng till melodi nummer 10. 4 poäng till melodi nummer 10, Man Boy. 6 poäng till melodi nummer 5. 6 poäng till melodi nummer 5, Hollow. 8 poäng till melodi nummer 1. 8 poäng till melodi nummer 1, You're Out of My Life. Stockholmsjuryn ger 10 poäng till melodi nummer 9. 10 poäng till melodi nummer 9, This Is My Life. Och avslutningsvis, och den sista 12:an, ja. Huvudstadsjuryn 12 poäng till melodi nummer 8. 12 poäng till melodi nummer 8, Keep On Walking, Salem Al Fakir. Tack till Lotta Bromé och tack till kvällens alla 11 jurygrupper som röstat. Och om vi kikar på ställningen nu så ser vi att Keep On Walking leder med 95 poäng. This Is My Life är tvåa på 82 poäng och trea har vi You're Out of My Life. Nej, delad tredje plats, You're Out of My Life och Kom på 51 poäng. Men tävlingen är långt ifrån över och ni där hemma har fortfarande sista ordet. Era röster väger alltså lika tungt som expertjurygruppernas. Ring och smsa de här sista skälvande minuterna innan slussarna stänger för i år. Och det här gör ont att säga, men här kommer årets sista och förmodligen bästa snabbrepris. Sjung gärna med där hemma. Melodi nummer 1. You're Out of My Life. Darin. You're out of my life. Why do you have to die? And now it's too late, too late, too late to say I'm sorry. Melodi nummer 2. Jag vill om du vågar. Pernilla Wahlgren. Jag vill om du vågar. Och jag lovar att min kärlek räcker till. Jag vill om du frågar. Melodi nummer 3. We Can Work It Out, Andreas Jonsson. And lately I've been trying not to fall apart. Still my heart. Melodi nummer 4. Kom, Timotej. Så vi får någonting gjort. Kom, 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 medan som sommaren ännu hänger sig kvar. Medan natten ännu är ljud. Och vår längtan lockar och drar. Kom, kom, kom. Melodi nummer 5, Hollow, Peter Jöback. Don't leave me now, I'm hollow. I pray that you would stay. Melodi nummer 6, Unstoppable, Ola. She's a little bit too much, even for my friends. She's just so unstoppable. Melodi nummer 7. I Did It For Love, Jessica Andersson. Please don't walk away. I get down on my knees. I'm begging you stay. Melodi nummer 8. Keep On Walking, Salem Al Fakir. I was aiming for the sky, ended up flat on the ground. But once again the sun is rising, I better keep on walking. Melodi nummer 9, This Is My Life, Anna Bergendahl. Cause this is my life, my friend. And this is my time to stand. Melodi nummer 10, Man Boy, Erik Saade. Man boy, man boy, you can call me man boy. I don't care,
I'll show you how to love. There's no halo round my head, no. There's no angel. Ni kan sms-rösta på er favorit. Skicka då bidragets startnummer till 72 211 eller 72 999. Så ring nu och rösta, och ni har bara en minut kvar. Och här för att hylla förra årets svenska vinnare i ett av de mest omtalade nya svenska banden med en överraskande mix utav musiker. Jo, för i bandet hittar vi trummisen från Sahara Hot Nights, gitarristen från Melody Club, sångaren från Space Age Baby Jane, Alice Coopers leadgitarrist i 10 år och dessutom allsvenskans mest utvisade fotbollsspelare Mats Rubart. Och tillsammans så bildar de, ja, kaos kanske, men framförallt så bildar de gruppen Casablanca. Till Casablanca och Malena Ernman. Kom, du skrider så fint. Nej, gör inte så. Tack snälla, vad vackert. Tack tillsammans. Va? Tänk, det är ett år sedan, då stod du här som vinnare. Och nu är du tillbaka och sjunger La Voix så här i glamrock-version. Hur kändes det, Malena? Inget konstigt alls. Inget konstigt alls. Inget konstigt alls. Men vi är så glada att du kan vara här, Malena. Hur är det möjligt? Skulle inte du vara någon annanstans egentligen?
inget konstigt alls. Det är inget konstigt alls det heller. Du kan bara ta det så här emellan. För du håller på med annat under tiden. Du är inte ja, bara här. Nej. Nej, det är du. Men tack så hemskt mycket. Du ska få gå bakom och så ska du snart få komma tillbaka. Och så då vet vi vem som ska få sångfågeln utav dig. Tack Malena. För att Sverige, vi har ett resultat. Ja, och vi har nu kommit fram till kvällens viktigaste ögonblick då vi ska redovisa era röster. Snart vet vi alltså vilket bidrag som ni gillar bäst och vem som får representera Sverige i Eurovision Song Contest. Och svaret, det finns i det här kuvertet. Då ska vi se. Och jag ser alltså, oj, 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 att vi har fått in 1,749,123,000 röster. Och det innebär att vi totalt har samlat in 3,448,527 kronor till Radiohjälpen. Tusen, tusen tack för det. Och svenska folkets poäng, det delas ut i 7 siffror som är följande. 11, 22, 44, 66, 88, 110 och den högsta poängen är 132. Och de här siffrorna, de bildar precis lika många poäng som alla jurygrupperna tillsammans. Ja, är vi beredda nu då för det här och se hur ni har röstat. 11 poäng är den första poängen som ska delas ut. Och den har ni valt att ge till melodi nummer 5, Hollow. –22 poäng går till melodi nummer 7, I did it for love. –44 poäng går till melodi nummer 4, kom. –Och 66 poäng går till melodi nummer 1, You're out of my life. Nu är det spännande. Vi ska ta reda på vem som får 88 poäng. Det är olidligt spännande här nu måste jag säga. 88 poäng, det går till melodi nummer 8, Keep on Walking. Och 110 poäng, det går till melodi nummer 10, Man Boy. Och vi ska nu dela ut den sista poängen som är 132 poäng. Och den går till melodi nummer 9. Till oss Anna Bergendahl.
Oj, oj, oj! Kom, Anna! Nu måste du komma och kramas med oss här uppe och ta emot folkets jubel. Anna! Kom, Anna! Kom och kramas! Nej, men fantastiskt! Anna! Anna, vi vill prata med dig. Kom till oss! Kom, kom, kom! Ni får inte skymma, vi vill kika på dig, Anna. Grattis! Oj, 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 oj. Alltså, så här är det. Du är Melodifestivalens 50:e vinnare. Wow! Ja, och 1958, då vann Alice Babs. Och nu är det du. Hur känns det att ha blivit historisk, Anna? Oj, det känns fantastiskt! Tack så hemskt mycket, allihopa. Det är det största som har hänt mig någonsin. Anna Bergendahl, Anna, du får gå och göra dig redo för scenen. Vi ska strax få höra. Men innan vi gör det så ska vi ta in förra årets vinnare Malena Ernman och lämnar sångfågeln. Där har vi alltså årets vinnare och förra årets vinnare. Tack, Anna. Vi tar hand om sångfågeln. Gör dig redo. Kom, killar! Nej, men kom. Jag vill prata med er. Det är ju ni som ligger bakom det här. Vad säger du? Hur ska ni festa ikväll? Bobby Ljunggren. Hej. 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 Hur står ni här? Alltså, hur ska ni festa ikväll? Hur ska ni fira? Ja, käka lite. Glas rödvin. Hur kommer den här låten att stå sig i Eurovision Song Contest? Jag hör inte dig. Hör inte mig? Hur kommer den här låten att stå sig i Eurovision? Ja, hur ska vi kunna veta det? Nej, men vi hoppas att det kommer gå väldigt bra. Grattis! Scenen är redo och vi ska nu få höra vinnarbidraget. This is my life med Anna Bergendahl. I'd go down the beaten track, along the river with an empty bag. At the end, she said to me, why are you here with the autumn leaves? 'Cause this is my life, my friend, and this is my time to stand. Now this is my life, my friend, and I can't be no one else. I'm done tipping on my toes, strike an iron and attack my soul. Misty moon, you're gonna see, I've got your blues to get on my feet. 'Cause this is my life, my friend, and this is my time to stand. Now this is my life, my friend, and I can't be no one else. Yeah! I don't wanna run, I don't wanna fight, I don't wanna hide, I just wanna stay free to be me. I don't wanna win, I don't wanna lose, I don't wanna play, I just wanna remember, oh, all my name. 'Cause this is my life, my friend, and this is my time to stand. Ow! This is the time, 'cause this is my life, my friend, and I can't be no one. 'Cause this is my
no one else, because this is my life, my friend. Jag älskar er! Tusen tack! Tack så mycket! Ja, och så där låter alltså Sveriges representant för Eurovision Song Contest 2010. Yes! Alltså, ja, det är så kul. Och ikväll behöver ni inte äga ett internet för att se Eftersnack. Det går nämligen direkt efter oss här i SVT 1. Där får ni se intervjuer med Anna och Dolph bland andra. Yes, och imorgon klockan 20.00 går dagen efter programmet där ni får följa med bakom kulisserna på turnén och hänga med på kvällens efterfest. Vi har haft sex helt fantastiskt underbara veckor. Hoppas av hela vårt hjärta att ni har haft lika roligt som vi har haft det. Vilken resa! Jag heter Måns! Jag heter Dolph! Och jag heter Kristin! Tack för det! Tack för det! Vi älskar er!